Närmsta tiden är ju mycket digitalisering och att vi ska gå till smart factories som man kallar det, 4.0. Och då behöver vi den här typen av tjänster och jag tror att idag är den en bristvara. Så att det är lätt att få jobb inom det här. Vi väljer att engagera oss på grund av att vi ser att det är en av våra viktigaste kompetenser i framtiden. För att vi ska få vår produktion att rulla på ett bra sätt. Och också bli som vi vill inom Scania världsklass. Det bästa med det här jobbet är att du får tänka själv. Det är mycket eget ansvar, det tycker jag är bra, så inte allting är styrt. Och sen just att det är extremt mycket variation i jobbet. Man kan komma till jobbet och man vet inte riktigt vad man ska förvänta sig. Och det är spännande faktiskt. Och just när man jobbar som ett team inom automation så här så... Du får väldigt många nya erfarenheter och du får träffa många nya människor. Och sen, ifall man är intresserad av teknik och gillar att lösa problem så är det en perfekt utbildning att söka.